Nej, det är de hos mig. Alltså, kolla vad tjock han är. Nej, han är inte. Då lärde jag att äta med pinnar. Åh, ögonen lyser. Sen, och typ dricka på något japanskt. Så satt vi på golvet. På varsin kudde satt sen. Ja, det är gott. Sen kollade vi på film och sen så drog vi. Sen retade vi grannarna lite och drog på väldigt hög musik. Hur dags? Runt 9-11. Shit, vad ögonen lyser. Vilka var det? Du och Mattias. Och Filip. Låtan så är det. Och, men, rikta hans huvud hit. De hade irriterat oss under filmen på grund av att spela sån musik. Ja, nej, vi ska ju igen. Mm. Du får jätteögon. Fan, han ser ut som en spöke. Mm. Det är ingen spöke. Men när man har på lyset på kameran, ögonen lyser. Ska du ta kort eller vad? Nej, jag filmar. Han ser ut som ett spöke. Kolla ögonen. Stackars kiss. Det lyser inte om därifrån där du sitter. Nej, kolla stackar. Sitter det som så här, vad heter de? Mur heter de, Rebecka. Nu är det lite synd om jag. Nu flashar han sig. Sitter som en säck, stackar. Åh, vad gör du med mig, säger jag. Du så typ flashar sig. Nu är det lite fel håll. Nu är jag den enda som kan hålla på såna här. Det är på någon där Gustav och katten. Det är lite snyggt typ. Det är på någon Gustav och katten som finns på Youtube. Han sitter bara på tv sen. Han sitter där utan att i soffan. Han sitter där på tv. Mm. No. Mm, så lyser ögonen. Vad sa han? Vad gör han? Det har varit det vanliga ögon. Nej, kolla vad sur han är. Nej. Titta på dig. Kolla på honom. Nej, han tittar åt fel håll. Inte lätt film. Han vill inte bli lite så mycket. Jag tror att han sitter och slår. Han blundar han lite. Men sluta. Jag bara får tänka mig att ta.